kommer inte bli någon formationsstart här direkt. Men vi kommer att... Fällde för tidigt. Jag har lyckats gå över till jaktrobot, så jag har lyckats få iväg en jaktrobot och inte någonting annat. Det är också bra mål. De gick precis på en fallskärm och gick i kors! Vad var jag igen? Yes, du sköt mig och jag sköt dig. Raketen är iväg och de går för högt. Nej! Träff! Full träff! Airfix! Airfix brinner. Det enda flygplanet ni absolut inte fick skjuta ner. Här är varför jag kallas shooter. Skjuter först och fråga sen.